Vi ska fortsätta med arvet idag, den objektorienterade programmeringen, och det vi ska fokusera framförallt på det är väl kanske de bitarna som ni inte kommer känna igen alls, tror jag egentligen, ifrån JavaScript-kursen där vi har diskuterat en del av de här sakerna tidigare, utan nu kommer vi prata lite om abstrakta basklasser, interface och virtuella metoder och annat. Så det blir väl väldigt mycket nytt idag egentligen för er då som har läst den här grundläggande programmeringskursen då. För jag menar, rent konceptuellt så vet ni vad ett arv är för någonting. Men sen så finns det ju lite mer vi kan göra i när vi kommer och till C-sharp då. Vi ska väl ta och köra igång med någon liten djurpark här då. Är väl tanken att vi ska få in på något sätt. Det här ska vi ta och organisera på någonting. Det här ska bli ett klassdiagram och det lir för någonting, va? Och för att vi ska kunna ta och diskutera det här med arv och virtuella metoder och abstrakta basklasser och sådana här grejer, så kan det här tjäna som någonting som vi kan utgå ifrån. För jag menar, det som ni ser på de här bilderna här, det känner ni väl igen förhoppningsvis, va? Ni kan bara ta titta på det här i några sekunder och fundera lite över hur skulle man kunna organisera det här. Hur ska, med andra ord, hur ska vi kunna gruppera det här? Hur ska vi kunna klassificera det? Så, nu har ni funderat färdigt. Jag ska prata så jäkla mycket idag, så mer tid än så får ni inte. Hur ska vi kunna klassificera och gruppera de här då? Har du några idéer? Kattdjur och hundar. Kattdjur, det kan vi väl köpa. Ja, det är väl en tiger där också, va? Och sen har vi en hund här. Och en varg där. Och sen så har vi flodhästarna då, som inte riktigt passar in i den här föreslagna grupperingen, som alltså var kattdjur och hundar, eller hunddjur som vi kan välja att kalla det då, va? Djur, och de här alla är ju djur. Och jag menar, då har vi väl kanske klasshierarkin klar för oss, va? Vi har hund som är skarva från hunddjur, och hunddjur är ju djur, va? Så och en katt har vi väl där, va, och som är kattdjur, och tiger är väl där, och ja, vi har väl ingen grupp beträffande flodhästar. Jag är inte så bevandrad i zoologin, va, så okej, okay, det är ett djur säger vi bara. Hunddjur är ju också någon form av djur, va. Och så har vi kattdjur också då. Kan vi säga någonting gemensamt om vad gör djur? Äter. Fler förslag. Sover. Sover. Fler förslag. Jaga. En gång till. Jaga. Det finns en gäng saker, va? Men vi tar väl inte jaga, för det passar inte in på nästa bild som jag har förberett. Här har vi då samma
struktur, organiserat kanske på lite annorlunda sätt. Alltså, men då har vi djur, kattdjur, hunddjur, hund och varg och katt och lejon och tiger. Och rent allmänt kan vi säga om djur, då, kan vi, alltså att de äter dem för oljud på något sätt där de låter. De förflyttar sig, strövar omkring eller vad det nu kan vara för någonting, va? Och de sover och så gör de ett gäng saker till såklart. Alltså. Men vi tar bara de där prylarna. Sen kan man väl göra en liten enkel indelning också beträffande kattdjuren och hunddjuren. Bara för att det ska passa väldigt bra in i det här exemplet. Och då tittar vi på det här med strövar till exempel. Då påstår jag här nu i det här exemplet att kattdjur de strövar omkring ensamma. Och hunddjur, okej, de strövar omkring i flock, va? Den förenklingen gör vi. Flodhästar, jag vet inte riktigt vad de håller på med. Det är svårt att organisera dem. Liknande, de plumsar väl omkring där kanske. Eller någonting i den där stilen, va? Vi får väl se. Men det är det här som vi ska ta och jobba med. Det är med hjälp av det här som vi ska då utröna egentligen. Vad är en abstrakt basklass? Vad är virtuella metoder? Vad innebär att vi sätter new på en metod? Vad innebär det att vi överskuggar saker och ting? Och det är väl där vi kommer väl förhoppningsvis att hamna om ja, en och en halv timme, va? Att vi har lite koll på de här sakerna. Och sen dessutom kanske vi ska stoppa in en bil och en människa. Det beror på hur långt jag hinner. Om vi hinner med interface också dessutom. Men det är det som är planen i alla fall. Och det som jag ska ta och göra här nu då, det är ju att jag ska ta och bygga upp det här. I C# genom att skapa klasserna. Animal, feline, canine, hippo. Hippopotamus orkar jag inte skriva. Jag vet inte hur jag stavar till det så det får bli hippo. Och sen så har vi wolf, dog, cat, lion och tiger. Okej. Okay. Då gör jag det där lite kvickt då i ett klassdiagram. Animal. Och sen så hade vi väl feline. Canine. Det var ju felstavat det. Ja. Sen så hade vi väl dog. Wolf. Cat. Tiger. Lion. And hippo, va? Sådär. Det enda tillfället jag gör de här prylarna på det här viset grafiskt, det är när jag står och kör den här föreläsningen. Annars så brukar jag skriva koden för hand, va. Men det här går lite fortare. Så det, i synnerhet när jag ska ta och fixa och trixa med arven här. En hund var ju ett hunddjur, va. En varg var ju ett hunddjur. Och en hippo, det hade vi ingen grupp på egentligen, utan det får väl vara ett djur då. Och tiger var väl en kattdjur och katt det var väl en. Och sen så har du ett lejon där också, så där. Just det, den där kanske vi skulle haft med också, att den skulle vara ett djur dessutom. Så där någonting har vi väl vår klasshierarki då. Vi har animal överst, sen så har vi canine och feline. Vi har hippo som inte tillhör, är varken ett katt eller hunddjur. Och sen så har vi dog, wolf som är hunddjur och tiger, cat och lion som är kattdjur, va? Och om vi bara går in och tittar på hunden här då kan vi då se att det står public, class, dog och sen kolon då, va? Alltså canine, alltså den ärver ifrån klassen canine och canine i sin tur. Go to definition. Ärver ifrån animal, va? Precis som det var uppritat där i klassdiagrammet. Okidoki. Då ska vi väl se.
så var det ju det här med vad djuren gjorde, va? För det som vi har fixat till här nu, det är ju själva klassdiagramdelen. Sen vad djuren gör, vilka operationer de har, va? Och det vi diskuterar lite här. De äter, de får odjur, de strövar omkring och de sover. Sen kan man väl säga att någonting som är också gemensamt för alla djur, det är väl kanske ett attribut, deras ålder. Som inte finns med på de här bilderna. Åldern kan vi väl också stoppa med då. Och jag menar, eftersom det här är någonting som är gemensamt för alla djur, var någonstans ska placera in det här då? Jo, i klassen Animal. Så i klassen Animal så ska jag då ta och implementera 4 metoder. Metoderna då för äter, för odjur, strövar och sover, va? Plus även åldern då. Ska vi se vad det ger oss i slutänden. Så jag börjar väl med åldern här då, som är lämpligt då att lägga in som en egenskap. Och eftersom vi har negativa åldrar, så okej, unsigned, det är inte alltså från 0 till plus 4 miljarder lite drygt sådär, va? Så behöver jag liksom inte kapsla in det här i en egenskap som kontrolleras så att det inte ger en negativ ålder. Så då klarar jag mig på det sättet. Och sen så var det väl age som kan vara en lämpligt namn på den där då. Okej, men då var det här med att de äter och sover och strövar omkring och lite sådana grejer, va? Så får väl ta och skapa ett gäng publika metoder. Som det jag kommer bara göra i det här exemplet för att illustrera de här olika sakerna. Det är helt enkelt att det enda som jag kommer göra här är att de ska skriva ut någonting i konsolfönstret. Eftersom det här är en konsolapplikation. Så ska vi försöka få lite koll på vad det är för någonting som händer och sker. Då får de väl lite odjur också. Hur låter det djur egentligen? Ja. Säger de någonting i den här stilen så skulle jag bli förvånad. Men det får tjäna sitt syfte så länge i alla fall. Så strövar de väl omkring lite också. Sen hur de struvar omkring det. Sleep. Sådär, va? Det får ju tjäna som en standardimplementation för ett djur, va? Så ska vi se var det här kan sluta någonstans. Vi är långt ifrån färdiga med den här klassen Animal. Men det här får tjäna som en start på den röda tråden som leder fram till interface så småningom. Efter en mellanlandning på en abstrakt basklass. Men det kommer vi till. Jättebra. Så långt i alla fall, va? Ska vi se till att rita om det där lite grann. Så där. Då ser vi också, vad är det för någonting som en katt kan? Vad är det för någonting som en hund kan? Ja, det är ju det som utgör själva hunden, va? För det här är ju det som utgör själva hunden, va? Eftersom dog är från canine och canine är i sin tur från animal. Så vad är det för någonting som en hund kan? Ja, trots att den inte har några metoder implementerade så har den ju ärvt i alla fall åtminstone eat, make, noise, roam och sleep. Va? Så är det ju. Så det här betyder ju helt enkelt, om det är som så att jag instanserar ett objekt av typen dog här nu då, så kommer jag att kunna anropa metoden eat, make noise, roam och sleep. Va? Får vi väl bevisa att det är på det viset, va?
Så då får jag väl skapa en referens av typen dog här till mitt nya, min nya fina hund, va? Och den här hunden, den ska väl kunna då ströva omkring lite grann, och sen så blir väl hunden hungrig och käkar och blir helt utmattad och behöver sova, va? Och alla de här metoderna nu, row, make, noise och sleep, har de ju ärvt nu då från animal ytterst. Men det var ju fler metoder som jag kunde ha, så att säga, via objektet sett till så att de här exekveras. Det är inte bara age, row, make, noise, sleep och eat som finns i den här listan, utan här hittar vi ju equals get hash code get type och to string också dessutom. Var kommer de ifrån då? Ja, de kommer ifrån objekt. Eftersom trots att om vi går in och tittar i animal-klasserna så ser det ju inte ut som att animal ärver från någon klass, så gör den det. Eftersom det är helt omöjligt att skapa en klass i C-sharp som inte ärver ifrån en annan klass. Och är det som så att man inte skriver någonting här, så blir det implicit, alltså det blir per automatik att den kommer ärva ifrån objekt. Och just i klassen objekt så finns det ett gäng metoder som själva .NET-ramverket behöver i olika sammanhang. Så därför så har man kapslat in det och lagt det i klassen objekt. Så de kommer därifrån, ja. Men den där bryr oss inte om, så den tar vi bort ifrån diagrammet. Utan det som vi är intresserade av här för tillfället är ju de här som vi själva har hittat på här, va? Men det, alltså animal är vi ju såklart ifrån objekt. Även om det inte uttryckligen står så. Då kör vi den där koden bara rakt upp och ner där, så hur strövar jag omkring, hur låter jag och sen och så vidare, va? Press any key to continue. Ja, det kommer inte från något djur, det kunde komma från Visual Studio i vanlig ordning. Okej, hur låter jag? Jag menar, hur låter en hund på svenska? Ja, vov, vov, va? Okej. Vi ska se till så att den här säger vov, vov då. Okej, vad ska jag lägga det någonstans där? Men det, här är det ju den låter. Så. Det var ju hunden som skulle låta på det här sättet och inte prata. Så då går vi tillbaka hit och sen så kan vi ta bort den där. Så nöjer vi oss med att de för odjur och den sover lite, va? Vov, vov, och sen så sover den. Det är ju kanon det här ju. Nu låter den som en hund och den sover som en hund dessutom. Hunden är fixad, va? Så långt. Så då får vi göra det mycket svårare då. Vi får ta och skapa en katt istället. Eller dessutom. Och den här katten, den ska ju föra oljud, och katten, den ska ju sova dessutom. Så ska vi se hur det här går. Inte så bra. Ja. Vad är det som inte är så bra då? Jo, hunden för ju oljud, va? Och den säger ju vov, vov. Men den implementationen som vi har gjort här då, beträffande katten då, säger den också vov, vov. Vet ni vad det här är? Det är ett dåligt skämt, men det är en katastrof. Ja, det var ruskigt dåligt. Det var första gången någon har skrattat åt det. Det säger mer om dig än om mig. inte så jäkla bra det här, va? Vi kan inte lösa det på det här sättet genom att lägga upp på en högre nivå vad det är för någonting ett djur ska säga, ett speciellt djur ska säga. Det är inte generellt nog. Så vi måste specialisera det här på något sätt, va? Och då får vi lösa det här med att det var ju hunden som skulle låta, va? Så därför måste vi skriva någon metod i hundklassen.
Så det var väl public void make noise cv tab vov. Så har vi lagt in det i hundklassen här då. Och sen så ska vi väl i, förlåt mig, i animal-klasserna så ska vi väl ta och ångra det. Så det står återigen här, hur låter jag, va? Och sen så går vi över och ska vi provköra den här så ska vi se vad det är för någonting som händer och sker då när vi kör med vårt hundobjekt som ska låta och vår katt som ska låta dessutom, va? Det var några fel här då. Okej, hundobjektet säger vov vov, va? Och nu säger kattobjektet hur låter jag? Allt det här gick väl bra, hoppas jag. Inga fel, men jag fick en varning här. Dog make noise, hides inherited member. Animal make noise. Use the new keyword if hiding was intended. Okej. Vad betyder det här egentligen? Ja, det betyder ju helt enkelt att vi har inte hanterat det här på rätt sätt. Och sen så ger Visual Studio oss, eller snarare C-sharp-kompilatorn oss, en varning då som talar om att aha, är det här verkligen din intention att det ska dölja metoden som finns i glasklassen Animal verkligen? Varför säger den det då? Jo, nu har jag ju en make noise här nere i dog, va? Och sen så har vi en make noise här uppe i animal. Kan man verkligen ha två metoder som heter likadant i en klass? Ja, uppenbarligen kan man det, för får vi bara en varning, va? Men när jag har med min hund, då vill jag ju att det är verkligen är den här metoden som ska köras, va? Som säger vov vov och ingenting annat, va? Om jag nu har en katt så ska ju den här säga mjau, va? Men nu säger den inte mjau för tillfället, nu säger den det som står här uppe i basklassen animal. Så hur ska man då kunna tala om, så att säga, för kompilatorn att jag vill verkligen ha den här implementationen av make noise och klassen dog där. Den ska liksom köra över den som finns i animal. Och det kan man göra. Genom att se till så att man talar om att den här ska vara virtuell, virtual. För det är som så att om jag gör den virtuell, då kan jag tala om att den här nere, så att säga, ska köra över den som finns i basklassen. Överskugga den. Som man ibland säger på svenska runt omkring det här. Men är det då det som jag behöver göra här nu då, det är alltså att gå in i klassen animal, tala om att okej, vi har en standardimplementation här på make noise, men om det är som så att när du ärver ifrån den här klassen så kan du skapa din egen version av make noise. Det är helt okej att göra det. Då måste jag märka den metoden virtual. Sen är det nere den klassen då som har sin egen implementation av den här virtuella metoden. Måste jag använda det reserverade ordet override. För är det som så att jag inte specificerar override här, då antas det att det är ett annat reserverat ord som används istället för override, nämligen new, men det kommer vi till. Och den enda gången som jag hittills har skrivit new i samband med en metod
på det viset kommer att visa om 5-10 minuter. Det är ju sannolikt med den här föreläsningen. Jag tror jag alla har gjort det annars. Men det finns ju tillfällen där det passar väldigt bra att göra det. Men vi ska titta på vad som händer här nu då när jag tar och gör om Make Noise i Animal-klassen till Virtual. Och sen så kör vi Override i Dog. Och därefter ska vi ta och fixa till katten också dessutom. Så innan returtypen så skriver jag bara reservera ordet virtual och då talar jag om för de som använder sig av, vill använda sig av klassen Animal som en basklass att det är okej att vi skapar en egen implementation av Make Noise. Metoden Make Noise blir virtuell, uttrycker man det då. Okej, och sen går vi in på Dog och sen så skriver vi dit Override. För att tala om då att okej, jag har min egen implementation av Make Noise här. Kör över den som finns i basklassen. Och nu när vi tar och kompilerar koden här nu då, så har vi inte längre några varningar. Så nu har vi utformat vår klasshierarki då beträffande metoderna här då, eller metoden Make Noise på ett korrekt sätt så att kompilatorn här verkligen förstår vår intention. Så om vi går till katten här nu då. Hur sjuttsingen ska jag då kunna veta bland mina basklasser vilka överskuggningsbara metoder som finns då? Det kan vara lite jobbigt att hålla koll på det där. Jag menar vi kan ha liksom en lång kedja här egentligen med långt arv så att säga. Vi börjar med objekt då. Har vi några klasser till? I vårt fall så har vi bara tre va? Vi har objekt, vi har animal och vi har canine eller feline som våra hund, katter och vad det är för andra djur och ärver ifrån. Ja, då kan man, när man kör i Visual Studio i alla fall, skriva och reservera ordet override så får vi fram en lista på de metoder som vi kan skugga över. Eller som vi kan överskugga. Och i det här fallet så är det Make Noise som vi är intresserade av. Och till den lägger ut då, det är exakt den här metoden så som den ser ut i basklassen beträffande returtypen och beträffande parameterlista och allting sånt här. Men nu har ju inte Make Noise någon parameterlista så därför ser det ut sådär. Innebörden av base.make noise kanske ni förstår, eller? Base refererar ut till basklassen och basklassvarianten av Make Noise. Så det innebär helt enkelt att aha, inifrån klassen cat här nu då, kan jag när som helst anropa basklassimplementationen av Make Noise. Jag låter den stå kvar där så ska vi se vad som händer med den jamande katten när vi kör det här va. För nu är det ju tanken då att vi har vår hund fortfarande då. Och sen så har vi vår katt som ska låta. Hunden ska säga vov vov och katten ska säga. Vad ska den säga katten egentligen? Den är vi alltså från Animal och Make Noise som där står hur låter jag. Och sen så har vi då katten som säger miau miau. Men innan den säger miau miau så gör den ju base.make noise va? Och base, ja, basklassen. Så hur låter jag? Miau miau borde katten säga. Hunden säger vov vov och sen så sover den och katten säger hur låter jag då? Base.make noise va? Och sen miau miau, då var det som den sa efter den satsen va? Och så sover den där också. Så via base så kan vi alltid anropa basklassimplementationen av en metod. Det vill jag inte göra nu så vi tar bort den där. Okej. Okay.
grunden. Och där har vi katten, va? Nu ser vi att de delar på den koden som finns i Animal. Okej. Okay. Mm. Så hunden och katten här nu delar på det som finns i Animal. Ja, för all del det som finns i Animals basklass också, objekt då. Vi kan ju titta lite på den här koden då, så kan vi låta kanske säga det på oss, göra påståendet okej. Okay, vi bryter egentligen mot en av principerna här. Det är lite redundant kod, va? Dry här, för jag menar för det här djuret, okej, okay, en hund då, make noise sleep, och sen right line, och sen likadant för katten då, make noise sleep, och så right line dessutom. Så det vore väl kanske schysst om det var som så att vi bröt ut det här. Till do work. Mm. Och sen så ska vi ta och bryta ut det där också. Do work. Det är inga bekymmer att göra på det här viset egentligen, eftersom do work kan det ju heta. Vi har ju olika parametrar, vet du, va? Mm. Signaturerna överensstämmer inte, så därför så blir det ingen kollision. Det blev ju inte ett dugg bättre det här egentligen, alltså, men det blev än tydligare att vi har kod som upprepas. Så det är bara frågan om hur ska vi kunna fixa till så att vi bara har en enda metod som heter do work, som fungerar både för hunden och för katten. Både hunden och katten är ju djur, ja. Animal kan ju föra oljud och animal kan ju sova, va? Så när vi anropar do work här, vilken metod är det som den kommer att anropa då? Ja, vi kör studiet och slug, så den ger ju en hint om vad det är för någonting här, va? Men frågan är, vad händer om jag nu tar bort den här do work som finns deklarerad på rad 35 och neråt? Kommer det fortfarande att fungera det här då? Eller kommer det bli som så att Visual Studio kommer upptäcka att fastän, det finns ju ingen metod som heter do work som jag kan skicka en referens till en hund till? Och alldeles utmärkt. Det går jättebra att ta bort katten och det fungerar kanon fortfarande, va? Eftersom både en hund och en katt är ju ett djur. Så då, animal är ju gemensamt. Alltså det är ju inte den minsta gemensamma nämnaren. För den minsta gemensamma nämnaren mellan en hund och en katt är objekt, va? Som animal i sin tur ärver ifrån. Jaha, den ärver ifrån objekt. Men då borde jag ju kunna ta och skriva objekt här då. Eller hur? Men det går ju inte riktigt så bra, va? För eftersom vi går in och tittar på klassen objekt, så kommer det vara som så att där finns det ingen make noise. Här finns det ingen sleep. Så därför så kan jag inte använda referens av typen objekt, även om den heter animal, för att anropa make noise eller sleep, va? Utan jag måste ju ha den typen som deklarerar eller definierar de här metoderna, och det gör ju just animal, va? Så här måste det stå animal. Då kommer saker och ting att fungera. Och hunden skäller och katten jamar, va?
Och då borde det där fungera också, va? Eftersom en flodhäst är också ett djur, va? Hur låter jag kommer upp där? Det där var kanske inte så bra egentligen. Man vet ju inte kanske direkt hur fasen låter en flodhäst. Det här är ju liksom, leder ju till en mer intressant fråga. Hur låter ett djur? Kan vi säga någonting om det? Egentligen, hur ett djur låter. Det enda vi kan säga det är väl att djur låter. Men inte hur de låter. Det blir något abstrakt det här, va? Ja, men ponera att det är instansierat animal object och sen andra på vi make noise, vad ska skrivas ut? Ja, det var det vi kom överens om alldeles nyss, att det visste vi inte, vi vet bara att djur låter. Okej, kan vi säga någonting allmänt generellt om hur djur förflyttar sig, hur de strövar omkring? Nej, inte det heller. Djur sover. Det gör de ju onekligen, så det är väl okej då. Och djur äter väl också, va? Men just i det här exemplet beträffande hur de förflyttar sig, hur de rör sig, strövar omkring och hur de låter, det kan vi inte säga någonting om egentligen, va? Så om vi då går tillbaka till animal-klassen här, så är det rätt så svårt att ha en implementation här, ja. Onekligen. Alltså, varför ska jag kunna instansiera ett objekt av typen animal om jag inte vet hur det låter, om jag inte vet hur det förflyttar sig, strövar omkring? Då kan man i C-sharp göra den här till en abstrakt klass. Och det betyder helt enkelt, okej, vi har en klass här som där vi kan ha massa metoder med implementationer som vi har i det här fallet, men vi kan inte instansiera ett objekt av det. Det är det som abstract class förhindrar här. Det går inte att instansiera något objekt när vi skriver att en klass är abstrakt. Och det är därför ett rött streck under new animal. När vi går tillbaka till program här också, så kan vi då se att cannot create an instance of the abstract class or interface animal. Okej, den abstrakta klassen här, va? Kan inte instansiera ett objekt av. Däremot kan vi använda den abstrakta klassen för att samla funktionalitet som är gemensam på något sätt. Så har vi gjort något generellt, va? Och i det här fallet det generella är ju djuren. Kanon, då kan vi inte skapa ett animal-objekt och det kan inte föra oljud med andra ord, va? Eftersom vi inte vet hur djur låter så är det här jättebra. Hunden kan vi fortfarande skapa. Vi kan låta hunden föra oljud, va? Och likadant med flodhästen kan vi också låta föra oljud. Och hur låter jag? Ja, det där hjälpte ju inte. Nu tar du ju koden som finns i den abstrakta klassen och så står det hur låter jag. Men en flodhäst ska ju låta på något specifikt sätt, va? Vi säger väl att den plumsar eller någonting sånt där. Jag vet inte hur flodhästar låter. Men hur kan jag så att säga tvinga flodhästklassen att överskugga make noise så att den måste skriva sin egen implementation då? Är det det handlar om, va? Det ska inte vara tillåtet att göra på det här viset som jag har gjort. Alltså är vi från animal och sen så hur låter jag blir det då på automatik? Ja. Vi kan göra se till att vi kan göra en medlem, i det här fallet en metod, i vår basklass som abstrakt. Och det betyder helt enkelt, aha, ett djur låter säger vi här. Vi har ingen aning om hur det låter, men låta ska det göra, bannemanna.
Och är det som så att man ärver ifrån den här klassen, då måste man se till så att man implementerar den här metoden. För annars så kompilerar inte koden, eftersom är det som så att vi plockar fram en tiger och säger till den att den ska låta, så letar den reda på i basklassen. Ja, hur låter tigern? Ja, det vet vi ju inte, va? Så därför så måste det finnas en instansmetod som heter just makeNoise för klassen tiger. Eller för flodhästen också. Så det här löser vårt problem beträffande den delen i alla fall. Och vi hade ju samma resonemang beträffande när den förflyttar sig också, så det är väl lika bra att göra den där som abstrakt också, när vi ändå håller på här. När det tidigare så stod det virtual här, va? Då hade vi ett val att överskugga metoden. När det står abstract, då måste vi överskugga metoden. Det enda det här gör, som det här talar om, att vi har definierat att okej, djur för oljud och de förflyttar sig eller strövar omkring, men på vilket sätt, pff, inte en susning, utan det får vi tala om i de klasserna som ärver härifrån. Och då hade vi ju något problem med vår flodhäst. Nu är det ett rött streck under här nu, eftersom den här klassen är en konkret klass som ska ärva från animal. Animal har abstrakta medlemmar, så kompilerar inte den här koden längre nu. Eftersom Hippo does not implement inherited abstract member make noise roam. Det måste den göra. Implement missing members. Och de där, och sen så har vi våra saknade medlemmar som alltså är abstrakta i vår basklass, va? Make noise och roam. Så make noise då, plums. Ja, roligare än så har vi inte här på föreläsningarna. Nej. Så är det. Plumsar företrädesvis omkring. Så. Nu ska vi gå och köra här. Canine does not implement inherited abstract member make noise roam och så make noise där feline heller. Okej då. Jag måste tydligen fixa lite mer prylar, va, för att det här verkligen ska fungera. Så här skulle vi också implementera något då. Hallå för något. Implement missing members. Men, alltså, hur låter hunddjur? Det är ju samma diskussion som vi hade runt omkring djur. Vi kan inte säga någonting om hur hunddjur låter rent generellt, va? Det är något lättare i alla fall än om vi plockar djur. Men alltså, hunddjur låter olika. Så är det ju. Så, då får vi se till att göra den här abstrakt då. För det är ingen mening med att kunna instansiera ett hunddjur om vi inte vet hur den låter. Så abstract låter vi väl den där vara då. Däremot kan vi göra det väldigt enkelt för oss och påstå att hunddjur strövar omkring i gruppen. Så vi kan ju välja här att överskugga till exempel roam då, men inte make noise för hunddjuren, säger vi. Det vet vi inte rent allmänt generellt om hur de låter, va. Sådär. Ska vi se här. Ser ni att det är ett streck runt omkring klassen canine, va? Det ser ni inte att det är runt omkring animal, men jag lovar, det är det också där. Medan det är heldraget runt omkring dog och wolf. Om man är inte är läskunnig, alltså att man ser under canine att det står abstract class där, så betyder helt enkelt den här sträckade linjen runt omkring att vi har en abstrakt typ här. En abstrakt klass. Det vill säga, vi kan inte instansiera objekt av den. Utan här samlar vi bara funktionalitet som är gemensam för de klasserna som ärver härifrån. Det vill säga dog och wolf då. Så om jag instanserar nu en hund och en varg och så anropar roam, så kommer den att skriva ut det som roam definierar i klassen canine.
Ja. Instansiera objekt i en abstrakt klass? Kan jag instansiera objekt i en abstrakt klass? Ja, det kan man. Utan det är klassen i sig som är abstrakt jag inte kan instansiera. Men är det som så att jag har medlemmar i den abstrakta klassen som kräver att jag instansierar objekt av andra typer, så går det alldeles utmärkt att göra. Då får man en association. Om jag ska sätta ihop en bil till exempel, så låter jag ju inte klassen car ärva ifrån wheel till exempel, utan då ser jag till att jag har en array med hjul. Okej, då behöver jag kanske instansiera då de här hjulen. Eller wheel-objekten. Vi har en fråga från livecoding också på det lite tidigare här. Kan en metod vara både virtuell och override? Exempelvis både cat-klassen och cat-use-klassen har make noise. Frågan gäller helt enkelt om det här var som så att vi... Ska vi ta det exemplet här nu då? Vad sa du nu Johan? Du sa någonting här liksom. Du var make noise, va? Om det är som så att det låter kattdjuren, feline, implementera eller överskugga my noise som finns i animal, kan då cat överskugga den som finns i basklassen feline då? Jag menar, om det nu är som så att vi låter göra det här. Så är det ju så att nu står det inte public virtual void här, va? Kan jag bara överskugga de metoderna som jag har reserverat ordet virtual i sig? Nej, det behöver inte stå det. Antingen virtual eller override. Men någonstans i hierarkin så måste det inledas med virtual. Så som jag gör det här i Animal. Så Animal så står det då att make noise är virtual. Sen så finns en implementation av den här metoden make noise i feline, men det går jättebra att ha den såklart i cat fortfarande. Sen att det är rött under feline här i övrigt, det har att göra med att jag inte har roam med här nu då. Så nu har vi roam med också dessutom. Så jag kan välja alltså här vilka typer det är som jag ska ta och överskugga under förutsättning såklart att jag gör den här abstrakt också. Precis som vi har våra hunddjur så ska väl den här vara det då. Men så fort som vi har en metod som är märkt med override så går det bra att överskugga den i en eventuell barnklass, va? Jag ska ta och fixa till alla de här grejerna så att allting fungerar så att jag inte får några kompileringsfel. För nu, om jag försöker kompilera den här då så blir det ett gäng fel eftersom jag har inte skrivit någon implementation beträffande Lion, Tiger och Wolf. Va? Och efter pausen så ska vi ta och titta på ett litet exempel som vi redan har berört här. Det är helt okej att skriva så, va? Frågan är om det är okej att skriva så här då. Animal make noise. Den är ju abstrakt, den metoden i basklassen. Men är det som så att vi kommer att få ett kompileringsfel här? Eller är det så att hunden kommer att skälla och säga vov, vov? Jag har någonting att fundera på i 10 minuter, 20 över kör vi igång igen. Så tillbaka på djurparken här då. Vi hade ju vår abstrakta basklass Animal och sen så hade vi Canine och Feline som också var abstrakta basklasser. Både Canine och Feline har valt här nu då att implementera de abstrakta metoden Roam. Kan vi i klassdiagrammet se då att en metod är abstrakt då? Ja. Jag hoppas ni uppfattar att skillnaden mellan eat och make noise och room och sleep är om de är kursiva eller inte. Va? Så står det med kursiv text och så betyder det helt enkelt att den här metoden den är abstrakt.
Och sen i klassen då felines fall här nu då, så har den valt då att implementera en av de abstrakta metoderna som finns i AML. Va? Och det betyder helt enkelt att okej, då kan bara feline vara abstrakt eftersom den inte deklarerar make noise. Det medför att Tiger, Cat och Lion, samtliga de klasserna är ju konkreta klasser. Vi kan instansiera objekt av dem. Då måste de implementera make noise. Det var det som de inte gjorde här innan pausen, men nu gör de det, va? Så nu kompilerar koden. Det var ju frågan vad det här skrev ut, men då gör vi det svårare här nu när jag har suttit och funderat på svaret. Vad är det för någonting som kommer att skrivas ut nu då? När referensen animal som är av typen animal som refererar till ett cat-objekt, och sen så via animal här så säger vi till den att den ska köra metoden make noise. Kompilera koden, exekvera koden utan problem. Vad är det för någonting som händer och sker här? Kan man verkligen fundera över, va? Build succeeded står det längst ner till vänster där, va? Så det går jättebra att kompilera den här. Så när vi kör koden så kommer det ut miau, miau. Vi har alltså en referens som är av typen animal, och sen så refererar den här då till ett cat-objekt. Så referensen bestämmer inte på något sätt alltså vilken metod det är som exekveras, utan det objektet som referensen refererar till. Väldigt slarvigt uttryckt kan vi säga så här, att det är objektet som kör koden. Det är inte riktigt sant, för det är CLR:en, Common Language Runtime, som exekverar koden. Men det är objektet som bestämmer vilken metod det är som kommer att köras. Ja. Vad blir animal av för någon typ? Den blir av den typen som det står där, nämligen det är en animal-referens. Men den refererar till ett cat-objekt, och det kan den ju göra eftersom en cat är ju ett animal, va? Det kanske blir ännu tydligare om vi gör det på det här viset. Ska vi ta och rita upp det på ett lite annorlunda sätt här också vid sidan om då. Cat. Det är ju helt okej att göra sådär, va? Det betyder helt enkelt att okej, här har vi ett cat-objekt, va? Och sen så har vi en referensvariabel som heter cat som refererar till det där objektet. Sen så tar vi och skapar oss en referens som heter animal, och den ska referera till samma objekt som cat refererar till, va? Så med andra ord så kommer animal att referera till vårt cat-objekt. Men när vi skickar ett meddelande, oavsett om vi använder cat eller animal, så skickar ju meddelandet till cat-objektet så att säga, kör den här koden. Okej, vilken kod då? Jo, make noise. Och sen så bestämmer objektet så att säga vilken metod det är som körs. Objektet kör koden. Ja, vi kan tänka så, det är inte korrekt alltså. Men vi kan tänka så, för att då får man lite bättre koll på verkligen vad det är för någonting som körs. Va? Polymorfism heter det här. Dynamisk bindning, statisk bindning och allt möjligt vad det nu är för någonting som är inblandat. Men det nu behöver komma ihåg i princip, objekten bestämmer vilken kod det är som körs. Liten enkel minnesregel, den är inte helt korrekt i alla avseenden alltså, men det hjälper att tänka rätt, och allt som hjälper oss att tänka rätt är väl av godo förhoppningsvis. Va? Det där kallas ju polymorfism det där, va? Så att liksom, oavsett vad jag har för någon typ av referens, om det är en basklassreferens eller om det är en referens av cat-typen i vårt fall här, då, så är det alltså cat-metoden som körs. Implementationen av make noise i det här fallet, va? Vi kan ta en liten annan sak i anslutning till det här. Override, och då ska jag köra
en implementation av Roam här. Skrider fram lite överlägset med huvudet högt sådär, va? Katter är väl såna. Så då ska vi se här nu då. Cat make noise. Cat roam. Animal make noise har vi tagit och sen så roam. Katten, de mjauar och de skriker fram, va? Så där har vi ju cat på rad 13 som refererar till ett cat-objekt. Sen använder vi cat för att anropa make noise och roam. Så det borde ju skrivas ut mjau respektive skrider fram, va? Sen så skapar vi på rad 18 en referens som är av typen animal som refererar till cat-objektet. Och sen så anropar den make noise och roam. Vad är det för någonting som skrivs ut? Ja, det har vi diskuterat, va? Och det borde ju bli likadant i det här fallet, nämligen mjau, mjau respektive skrider fram, va? Mjau, mjau skrider fram, mjau, mjau skrider fram. Så oavsett vad det är för någon typ av referens när vi pratar om vår katt här, så är det ju alltså make noise som kommer att köras här nere, va? Eftersom den överskuggar make noisen som finns i animal. Den är ju dessutom så är ju den abstrakt, va? Men den överskuggar ju den, va? Och sen så har vi roam här och den överskuggar roam som finns i feline. Så när vi tittar på den här klassen då, cat då, så okej, det finns ett gäng saker som är definierade och deklarerade i basklasserna, men den har egna implementationer här, va? Eftersom make noise gör override och roam gör override, så spelar det ingen roll om jag har en referens till min cat-objekt som är av typen cat, eller om den är av en basklasstypen som är av typen animal, så kommer det alltid vara rätt metoder som kommer att exekveras. Det vill säga de som är knutna till klassen cat. Och inte de som finns definierade feline eller animal. Och det är tack vare att vi har de här som abstrakta, virtuella, eller att de är överskuggningsbara via override. Så fungerar det här med polymorfismen. Jag nämnde ju här inledningsvis att man kan ju använda override men det fanns också ett annat reservoarat ord man kunde använda. Det var new, va? Vad blir effekten av om jag kommer att använda mig av, inte override beträffande roam, utan jag tar new där istället? Jag brukar uttrycka det på det här viset, att new slår sönder polymorfismen. Vad innebär det i vårt fall då? Jo, har jag min cat-referens här så kommer make noise och roam och köras. Mjau, mjau, skrider fram. Har jag däremot min animal-referens här nu då, så kommer den att köra make noise, mjau, mjau. Men sen eftersom roam inte längre är override utan är new då, så kommer den då att köra roam som finns här. Då kommer den inte vidare ner i cat och roam. Förhoppningsvis, om det här stämmer, har inte jag provat det innan, så jag hoppas verkligen att det fungerar på det viset som jag påstår, för annars så får jag säga att det är en pedagogisk finess. Så förhoppningsvis så kommer det ut här nu då. I det ena fallet när vi använder oss av en cat-referens till vårt cat-objekt, så kommer den att skriva ut mjau, mjau, skrider fram. Och i det andra fallet så kommer den skriva ut mjau, mjau, strövar företrädesvis omkring ensamma. Eller vad det nu är för någonting som står där i feline.
sådana här grejer ska man inte göra utan att vara förberett och massa. Det, ja, precis. Eller nej, jag har inte ändrat. Nu ska du stå där. Nu kan vi köra och stå och krascha den. Har inte jag implementerat den i... Precis. Det känns väl som bevis på att den exekveras i alla fall. Sådär ja. Så med hjälp av new som vi kan sätta ersätta skriva då istället för override så kan vi slå sönder polymorfismen liksom och förhindra att en basklass pekar anropa en metod som finns i en konkret klass. Eller om man gör det högre upp också. Men, så det är väl ingen snack om att vi kan använda oss av basklassreferenser. Alltså animal här på rad 18. Den är ju en referens som är av typen animal och vi kan fortfarande snacka med hundar och katter och flodhästar via den. Va? Om vi då tar och tittar lite närmare på att vi kan ju utöka vår hundklass här med någonting som inte är gemensamt för några andra djur. Med någonting då. Public void p on a lamp post. Inte sett någon flodhäst som har gjort det, nej. En hund, vad kan en hund göra? Jo, den kan få oljud, den kan ströva omkring och den kan pee on a lamppost, va? Okej. Okay. Sen tar vi vår animal-referens och låter den referera till samma hund. Ni kan ju tänka en styck hund, så har vi två olika koppel. Ett hund-dog-koppel och ett animal-koppel till en och samma hund, va? Okej, okay, samma hund borde ju kunna göra samma saker, va? Men så är det inte riktigt, utan det beror på kopplet i sig, vad hunden kan göra. Här finns det ingen pion och lamppost. Eftersom animal, vad är det för någonting den vet? Jo, det som typen animal definierar eller deklarerar. Och vad är det för någonting som typen animal deklarerar för någonting? Jo, det är eat, make, noise, roam och sleep, förutom det som finns i objekt då såklart, va? Men en hund... kan ju allt det där, va? Inklusive den där historien, eller hur? Och har vi då en referens som är av typen animal så kan vi ju via den referensen bara tala om för hunden att den kan göra eat, make noise, room och sleep, va? Så trots att vi har ett objekt som kan väldigt, väldigt, väldigt mycket så är det alltså typen som referensen som vi använder oss av för att referera till objektet som bestämmer vilka meddelanden via referens vi kan skicka till objektet. Så jag kan inte på något sätt här alltså använda mig av en animal-referens till ett dog-objekt för att beordra den att köra metoden pee on a lamppost. Det går inte. Det är då det här har betydelse, alltså vilken typ som min referens är av. Okej. Okay.
det som jag har kikat lite på nu är kurslitteraturen, alltså kapitel 6, Inheritance då, och vi har kikat på det här med overriding och det vi reserverar ordet virtual, va? Virtuella metoder. Och sen så har vi nämnt new dessutom också, va? Sealed har jag inte sagt någonting om. Det finns en typ som ni har använt er av väldigt, väldigt frekvent när ni har suttit och kodat här i C-sharp-övningsuppgifterna och examinationsuppgifterna också för den delen. Som fast klass är sealed. Och det är klassen string. Den är förseglad och kanske ni kan förstå vad det innebär. Vi kan inte ärva ifrån den. Det är som, vi kan alltså skapa en klass som det går inte att ärva ifrån. Skulle vi ha sagt att animal istället för att vara abstrakt att den var sealed, så skulle det ha inneburit att nej, det går inte att ärva ifrån den. Men det är det som sealed gör i alla fall. Och abstrakta klasser har vi diskuterat lite grann också, va? På något sätt. System object har vi väl trillat in på. Is-operatorn har vi inte sagt någonting om, eller jag i alla fall. Men kolla upp den. Med hjälp av den kan man undersöka vad det är, vad ett objekt är av för någon typ. Om den implementerar, om den är från någon specifik klass och sådär, så ja, kan man använda sig av is. Till exempel, det är ett sätt att göra det på. Det som jag ska ta och gå vidare med här då, det är det som... Oj. Heter interfaces. Här står det polymorfism också som jag redan har berört lite grann. Interface implementation och interface inheritance finns det väl också. Extension methods on interfaces. Ja, vi nöjer oss bara med begreppet interface i alla fall, men det tas upp här i kapitel 7 hur som helst i kurslitteraturen. Ska vi försöka sälja in konceptet som sådant då. Ska vi ta utöka den här klassdiagrammet här. Vi ska lägga dit människan här i, har jag tänkt mig. Till att börja med. Och människa på engelska heter man. Och sen lägger jag inga värderingar här, men det passar jättebra mitt exempel att vi låter att människan är ett djur. Mm. Så människan får ju vara ett djur då. Och för att den här koden ska kompilera här nu då, så gäller det att den här implementerar alla de här metoderna som är abstrakta i basklassen som den är ifrån. Och det är ju make noise och roam. Så de måste ju alltid implementera, för annars kommer inte koden att kompilera. Och det här fungerar ju jättebra, för jag menar människan, den för väl oljud på något sätt, va? Människan kan ju förflytta sig på något sätt. Så. Fantasin flödar. Så det passar ju jättebra att göra på det här viset, va? Jag menar, vi kan instansiera ett objekt av typen man här nu då. Vi kan tala om att den här människan ska äta, den ska föra odjur, den ska ströva omkring och den ska sova, va? Det känns ju naturligt. Det är inga konstigheter med det där. Bäst att inte anropa den och inte den heller. Det kan nog förekomma. Kanske. Så där ja. Jag menar, människan är ett djur. Okej, vi kan tala om för människan här att via en referens av typen animal att den ska föra odjur. Va? Inga konstigheter. Så låter kommer det bara ut här, va? Mm. Ja, men det är ju alldeles lysande det här. Jag menar, så fort som vi vill att någonting ska låta på något sätt, då behöver vi bara låta den ärva från animal, va? Fix och färdigt.
så funkar ju allting där med polymorfismen och allting sånt här. Okej. Någonting annat som låter. Ja, en bil då. Ja, men en bil den äter. Ja, men det gör de väl på macken då, va? Den för ju definitivt odjur och den förflyttar sig också. Och sover och gör de ute på parkeringen här, eller? Kan vi säga så? Jag menar, det är såklart att Carl skarvar från Animal, det funkar ju. Något. Nej, det gör ju inte det. Så, ja, hur ska vi då fixa till det här egentligen? Jag menar, det var ju jävligt krystat rent och sagt att bilar eat, va? Nej. Bilar make noise, det kan vi väl köpa. Rome, ja, sleep, nej, ingen, nej. Det är ju bara egentligen make noise som en bil har gemensamt med ett djur. Det är inte vår definition här i det här lilla exemplet, va? Tänk om det nu är som så, om det nu är som så att jag vill kunna skicka med en referens till Do Work Man så här till Animal då. Och sen så har vi en referens i metoden Do Work här, som är av basklasstypen Animal. Och då kan vi ju beordra den här man-objektet att föra oljud, va? Vi kan ju skicka med en referens till en hund och hunden kommer att skälla. Vi kan ju skicka med en referens till en katt och katten kommer att jama, va? Eller säga mjau mjau åt exempel, va? Men jag kan ju inte skicka med en referens till ett bilobjekt, för en bil är inte ett djur. Så det var ju jättebra med arvet det här. Det är ju ingenting som fungerar. Annat än att vi hittar på väldigt krystade konstruktioner, såklart med hjälp av armen. Va? Men det är ju ingen bra design att göra sådana där saker egentligen. Så kan man undra egentligen, vad har vi då för några andra alternativ? Och där, inom parentes så vet jag att det var någon som la ut några klipp, eller om det var vi som tillhandahöll under den grundläggande programmeringskursen med JavaScript, och så var det någon som sågar allting med arv och hela det här. Jag kommer inte ihåg vad han hette när han jobbade på Spotify. Jag kommer inte ihåg vad snubben hette i alla fall. Va? MPI. Ja, just det. Ja. Och han sköt ju in sig ungefär på det här. Men kan sköt sig själv i foten. Det brukar man göra när man håller på med objektorienterad programmering. Och kan man inte så spränger man bort hela benet. Och det var det han sysslade med. För han använde fel sätt liksom att lösa problemet. Och lösa det här problemet, då ska vi inte använda oss av arv längre. Utan då ska vi använda oss av någonting som heter interface. Så, hela det här problemet ska vi ta och lösa med hjälp av ett interface. Så att vi kan skriva det här Do Work Man, New Dog, New Cat, New Car. Vi ska kunna anropa en metod som heter Do Work. Den ska kunna föra oljud. Oavsett om det är en man-objekt, ett dog, cat eller car-objekt. Så. Jag behöver ett interface då. Så då får vi ta och skapa ett interface här då. Interface. I .NET-ramvärlden så brukar man alltid namnge interfacen med ett stort i inledningsvis. Det gör man inte i några andra programspråk. Men i C-sharp så gör man det i alla fall. Så
Hittar ni saker och ting, typer som börjar med ett stort i, så är det stor chansrisk hur man ser på det att det är ett interface ni har sprungit på när ni läser dokumentationen. Och interface, det är helt enkelt en abstrakt klass med bara abstrakta medlemmar. Alltså vi definierar att det ska finnas metoder som heter vissa saker och ska ha viss signatur och viss returtyp. Men det finns ingen implementation egentligen. De är bara definierade, de är inte deklarerade. Och det där i-et, det är, som det heter, har sin bakgrund i den legendariska programmeraren på Microsoft från Ungern som hittade på ett sätt liksom att namnge variabler och typer för all del också då, med hjälp av något som kallas för ungersk notation. Så det här var ju alltså på den här tiden då vi inte hade så intelligenta utvecklingsverktyg så att vi fick väldigt mycket hjälp, utan vi var tvungna att läsa på variabelnamnen för att se vad det var för någon typ då. Då hade man ett litet n så fort som det var ett heltal. Om det var en sträng som avslutades med backslash 0 eller 0 så var det sz. Var det flyttal så var det ett litet f som inledde variabelnamnet. Var det en pekare som ungefär samma sak som en referens så var det ett litet p som inledde variabeln och så vidare. Allt det där har man strukit i och med C#. Det enda som har överlevt är stora i ett interface. Så det är därför som jag namnger det på det här viset. Man gör det till exempel inte i Java. Men okej. Okay. Står det här public interface och sen iNoise, that's it. Där har vi det. Istället för class så står det då interface. Här använder man, talar man inte om det är public, private eller protected eller någonting sånt här, utan här skriver man bara rakt upp och ner returtypen. Metodens namn och dess signatur och sen så har vi vårt interface färdigt. Det kan vara en metod som vi definierar här. Det kan vara 10, det kan vara 18, det kan vara 50, 11 stycken. Grejen är den att om det är som så att jag vill använda mig av ett interface, då kan jag inte välja ut de olika metoderna, utan då måste jag implementera alla. Det är därför jag bara har en enda metod där, för jag orkar inte implementera fler. Så har vi en metod i vårt interface, okej, det är den metoden vi behöver implementera. Men hade jag haft då ytterligare den här så hade jag inte haft ett val. Jag hade varit tvungen att implementera A dessutom. Även om jag inte har någon användning av den. Så. Interface, de kan ärva ifrån varandra. Om man står och önskar precis som klasser kan ärva ifrån varandra. Men den kan bara innehålla namnen på medlemmarna. Så alltså ingen implementation på något sätt överhuvudtaget. Så då kan vi väl se till så att vår bil ska implementera interfacet. Man gör det precis på samma sätt som om man ska låta car ärva från en klass. Kolon och sen så namnet på interfacet som den ska implementera. Vi kan i C# bara ärva från en enda klass, men i C# så kan vi låta en klass implementera hur många interface som helst. Det är inte bara begränsat till ett, utan det kan vara hur många som helst. Och skriver man bara och komma separera det här om det är så man önskar. Och ska vi låta implementera interfacet så okej, så är det make noise som ska implementeras, varken färre eller fler höll jag på att säga, utan exakt de som interfacet definierar. Jag kan ju såklart lägga till andra metoder här, men make noise måste finnas med i implementationen av klassen car om det är som så att den ska implementera interfacet iNoise. Det här är ett kontrakt. Interfacet talar om att oavsett vad den här typen heter så kommer den ha en metod som heter make noise. Rum rum låter om hustrun kör bilen, örn örn låter när jag kör den eftersom jag har tyngre högerfot. Japp. Kan man ha en klass som implementerar flera interface? Ja. Det kan man.
Så, nu har vi implementerat en fler eller ett interface till som man använder för att kunna jämföra flera core-objekt med varandra. Så det är inga bekymmer, men det är fortfarande som så, den kan bara ärva från en enda klass. Skulle det vara som så att vi lät den här klassen ärva från ja, från vilken klass som helst, alltså, det gör den ju redan, eller hur? Objekt, så spelar det ingen roll, den kan fortfarande implementera flera interface. Så det finns ingen motsägelse däremellan. Fine, bra. Då har vi ett interface här, så ser ni vad som har hänt med klassen car. Det finns en liten lollipop, säger man på engelska, klubba säger väl på svenska då. Uppe där så talar om att den minsann implementerar interfacet iNoise. Så kan vi få reda på det också. Animal kan ju också föra oljud, va? Så då kan vi faktiskt ta lite enkelt här, låta den här implementera det här interfacet också då, va? Nu finns det redan en metod som har en signatur som överensstämmer med signaturen som finns i iNoise, va? Så jag behöver inte göra någonting vidare här. Koden kommer att kompilera. I alla fall beträffande den här saken. Så nu är det som så att Animal implementerar iNoise, va? Och i och med att Animal implementerar iNoise så är det ju faktiskt så att alla andra klasser som ärver ifrån Animal gör det också, va? Så hunden implementerar iNoise dessutom också, va? Cat implementerar. Feline implementerar det här. Så om vi låter basklassen i det här fallet implementera iNoise. Okej, okay, man implementerar iNoise också. Det räcker med att vi låter göra det alltså i basklassen. Och så vår car implementerar iNoise också dessutom. Så då är ju bara frågan, hur ska vi få ihop det här nu då? I slutändan, beträffande nu när vi skulle provköra våra instanser av våra fantastiska klasser. Om vi tittar på rad 13 där, så instansierar vi ett man-objekt som har typen man. Jaha. När jag tittar på det här man-objektet via den här referensen man då, så är det ju med mina man-glasögon som jag kikar på det, va? Så allting som en man-objektet kan, det ser jag via mina man-glasögon. Vi har en hund här nere på rad 20. Via den där dog-referensen, om jag hade satt upp då att jag hade haft en referens till det här dog-objektet via en dog-referens, där hade jag kunnat se allt det som hunden kan göra, inklusive såklart det här pion och lamp post, va? Som var specifikt för hunden. Men sätter jag på mig mina animalglasögon och jag ska titta på den där jäkla hunden, så ser jag bara att den kan göra det som mina animalglasögon kan se, va? Det vill säga det som klassen animal definierar. Och det är ju inte det här pion och lamp post-historien, va? Inga problem för den här koden att exekvera, va? För en hund och en katt, alla de är animals där, så därför kan de här djuren föra oljud, va? Men alltså, och anledningen till att det här fungerar, det är ju att om vi tittar på, jämför en hund med en katt, så är det ju så att båda är djur, va? Minsta gemensamma nämnaren är djur. Men vilken förändring är jag tvungen att göra om jag vill kunna skicka dit en bil till den här metoden som heter DoWork? Vad är den minsta gemensamma nämnaren mellan en bil, en hund och en katt? Vad är den minsta gemensamma nämnaren mellan en bil, en hund och en katt?
PyNoise. Förlåt? Noise. Noise, ja. De implementerar båda interfacet Noise, va? Så om jag här istället för Animal skriver dit Noise istället, så försvann det röda strecket under car. Och via en referens som är av typen noise så kan de säga en massa saker här. Vov, vov, mjau, mjau, brum, brum. Fungerar, va? Så det är inte alltid som ett arv passar in, men det kan vara i alla fall vara som så att vi kan utnyttja en och samma metod för att skicka meddelande till objekt att de ska minsann göra väldigt specifika saker. Vilka saker då då? Jo, det är som interfacet definierar i vårt fall. För det som man gör här, oavsett vilket interface eller vilket objekt som vi skickar hit till den här metoden, så kravet för att det ska kunna göra det, det är att objektet, eller rättare sagt klassen som objektet är instanserad av, implementerar interfacet iNoise. För så fort som vi kommer hit då, så kikar vi på det här objektet via en referens som är av typen iNoise. Vi filtrerar bort all annan funktionalitet som objekten kan, utan det enda som den kan nu, och det är alltså det som interfacet iNoise definierar. Make noise. Så sleep är ju inte tillåtet, va? Det definierar ju inte interfacet iNoise. Roam är inte heller tillåtet. Det definierar ju inte heller interfacet iNoise. Däremot så är det ju den abstrakta basklassen Animal som gör det. Och då är det helt okej, för då har vi de Animal-glasögonen på oss när vi kikar på objektet. Men i vårt fall så fungerar ju inte det heller, eftersom då kan jag inte skicka dit en bil. För en bil vet ju ingenting om roam och sleep. Men då får vi ta tag i ett annat litet verktyg här, nämligen interface då. Och det här är ju rätt så vanligt alltså när man kodar, att man jobbar med interface. Eftersom det är smart att ha ett interface som en parametertyp. Det enda som jag talar om här, jag bryr mig inte om vilken typ av objekt det är som kommer hit. Bara det implementerar det här interfacet iNoise, så ja, kommer allting att fungera i metoden, va? Varför är det här då intressant? Om man tittar på det här testsynpunkt så blir det jätteintressant. För då kan jag på ett enkelt sätt provköra den här metoden som heter DoWork. Jag behöver inte använda mig av Animal, Feline, Dog eller någonting sånt här. Utan jag kan ju ta min fantastiska klass Foo eller Bar eller någonting sånt här. Bara när jag implementerar iNoise så kan jag anropa och testa den här metoden. Man brukar säga som så att det kan vara bra att försöka undvika av konkreta typer. Och en konkret typ är väl en konkret typ, och den där är också en konkret typ. Det är alltså typer som vi kan instansera objekt av. De andra här, de är abstrakta då. Som canine och animal och feline. Alltså de använder vi bara för att samla ihop funktionalitet i egentligen. Men vi kan inte instansera några objekt av dem. De är abstrakta. Greppan i de här sakerna, då får ni det väldigt mycket enklare att förstå hur ramverk fungerar, som till exempel ASP.NET MVC.
som jag tror jag kommer köra en liten demo på vid nästa föreläsning, för nu är tiden ute för den här gången. Men då gäller det att man har lite koll på de här sakerna faktiskt, hur det ser ut, liksom vad som är en abstrakt klass egentligen och vad som inte är det, en konkret, vad är det som interface och vad det nu är för någonting som händer och sker. Har man koll på de sakerna, då är det väldigt mycket enklare att närma sig ett ramverk som till exempel ASP.NET MVC. Förhoppningsvis har ni fått lite koll nu då på abstrakta, konkreta typer, abstrakta metoder, virtuella metoder. Vad innebär det att jag gör override på någonting egentligen? Och så vidare. När måste jag göra det? Vill ni ha mer kött på benen? Läs kurslitteraturen. Tack för idag.